fortfarande kontakten med munnen är problemet just i det fallet. Och den behöver ha en liten kick framåt så att den bryter på lite mer. Fortfarande över hela serien lätt vridning. Och den yttre handen är i lätt förbindning med hästens mun hela tiden. Och den inre ställer hästens huvud och hals lite lätt till vänster i detta fallet. Då ser vi på den som då ligger bakom hand. Den har svårt att komma igång. Den tar sig inte fram till själva första punkten som ligger i den här lilla gruppen. Och även den är också lite tveksam framåt. Den väcker där, befinner lite framåt. Anna. Också försök att komma igång. Det var bättre, ja. Okej. Och skritt ett litet tag.